Men det där tifot, det är rätt okej. I alla fall på den här vinkeln man får se ovanifrån. Ja. Det är inte så dumt. Ja, men det är, jag gillar när man får med långsidan också, det är fint. Ja, vem är det som sitter bredvid mig? När de sitter här, det är självaste Bayern Joker. Analysera Djurgården lite, eller snacka skit kanske snarare. Ja, det blir en liten blandning där kanske. Men ni är välkomna till kanalen, det första gången du är här va? Det är det, det är det. Tack så mycket. Du har gästat lite i mina vloggar på andra kanalen, då har du stuckit fram ditt huvud där. Ja, det har hänt här när vi har suttit här borta. Ja. Så har ni missat mina vloggar på andra kanalen, kika in dem. Det är en gång i månaden va? Eller? Vad är det? Nej, en måndagar 15.00. Ja, men som sagt, vi ska reagera på Djurgården mot Häcken. Två lag som hade en lite olika premiär. Det var ett Djurgården som mötte ett annat Göteborgs lag. Nämligen Göteborg. Jajamän. Där man körde över på ett sätt. Tidigt rött för Göteborg. Och sen så var det Häcken här som torskade mot Mjällby på Bravida. De ville ju såklart vinna. Verkligen, och Göteborg som ser riktigt klappkassa ut kan man ju säga. Jag trodde på förhand att Djurgården kommer vinna den här matchen. Även om jag kastade in Bergvall som kapten i mitt fantasylag. Men vi får väl se om Häcken kan göra något åt det här. Man hoppas ju det. Ja, vad tippar du då? Djurgården tar, vi kommer vinna. Säg en, alltså jag tror ändå 2-0 eller du trodde... Nej, de har sagt 2-1. Ja, jag tror att de håller nollan för. Men vi får se, allt kan hända i Allsvenskan. 5 minuter kvar tills match start. Vem är det som är i bakgrunden där? Är det Källqvist? Ja, minns det han eller? Ja, minns ingenting. Han var riktigt skärmålagt. Ja, vad härligt. Jag sitter här och spelar med bara. Han låtsas. Ja, det är bra. Som att jag vet. Är det topp 3 domare eller? Mohamed Al-Hakim? Ja. Det måste väl vara det. Alltså det, man, på ett sätt, det känns som att varje gång man har Al-Hakim känns som att man blir missnöjd. Eller så är det bara för att man tänker på att det är Al-Hakim. Ja. Men det måste ju ändå vara det. Han har väl mest erfarenhet utifrån också. Det är väl Glenn Nyberg också som kanske är däremot. Ja, men Glenn är nog den jag tycker är bäst. De saknar ju Kyller som är borta hela våren. Ekdahl kommer in i deras. Det, ja, det är ju klart hans första match här i Allsvenskan. Så det blir kul för Djurgården naturligtvis. Förhoppningsvis om man inte går ut efter 10 minuter med en skada. Jag tänkte säga det. Får vi se, får vi se 90 minuter? Nej, det vet inte fan. Vi får se, det kanske på ett sätt kanske var bra för dem att Kyller blev skadad så de fick in Ekdahl. Men då kanske de har två skadade snabbt. Ja, det är lite nackdelande. Två svenska ytterbackar, två norskar i mittlåset. Simon Gustafsson, ja, är han lika bra som sin bror? Nej, det tycker jag inte. Det tycker jag absolut inte. Men han kan säkert ta över den här platsen på vissa sätt. Jag tycker de har ett bra lag alltså. Häcken, ja. Jag vet inte hur bra han är defensivt, men offensivt så är det äckligt bra. Definitivt. Nej, men det är två bra lag här. Lite fördel såklart Djurgården. Som man snackar om är de tydliga utmaningarna till Malmö. Definitivt. Om någon är det så är det ju Djurgården tyvärr om man ska vara ärlig för den gångs skull. Som det ser ut just nu är det så. Definitivt. Sen vet vi inte vad som händer. Verkligen. När Bayern har slaktat 10 raka. Ja, nu tar vi lugnt. Ja, nej, men ska man vara lite ärlig för en gångs skull så Djurgården är största utmanare. Definitivt. Ja. Nu är det igång. Nu kör vi. Fan vad roligt det ska bli. Hoppas jag. Gud vad det lät. Fan vad roligt det här ska bli. Ja, men jag är rädd att vi kommer få tidigt Djurgårds mål här. Och sitta här och inte vara glada. Nej, det hade varit roligare om Häcken fick börja göra mål. För våran skull i alla fall. Ja, och bättre för matchen. Det är med. En bra hörna. Han har bra leverans den där jäveln. Det är bra. Oj. Ja, men han får stå lite väl länge och sikta där va? Verkligen, de får vakna till lite här. Ja, de måste nog pressa lite där. Det är exakt likadant läge ju för fan. Nästan. Ja, lite rad så. 17 på den nästan. Ja, nästan. Inte riktigt. Där brukar du stå. Där brukar jag stå. Den finare sidan så att säga. Av nya Söderstadion. Ser Al-Hakim, var han Sveriges bästa eller? Nej. Jävla grötigt, men han fick den i alla fall. Guys. Guys. Jäklar ja. Det är viktigt för oss. Faktiskt, vi har tippat Guys högt. Och jag tippade att Värnamo kommer sist. Så. Ja, riktigt bra. Det var trevligt faktiskt. Man vill sånt alltså. Jävla mina, titta. Såg du hur han sprang över bollen Bergvall? Det var inte hans teknik riktigt. Ja, liten touch Bergvall. Förbereder sig för Premier League i för sig. Eller hur, då där måste man. Sånt. Då är det dyk varje gång alltså. Ja. Du ser, för det var samma där. Då höll de på att säga, har man inte Danielsson, då är man dum i huvudet. Fan, det är mycket snack i den där studien. Så man kan säga, nu gjorde ju Danielsson 1+1. Inte mer än. Men, det gjorde han, absolut. Men nu utgår ju från att du är Allsvenskans facit här. Det var därför. Ja, jag vet inte om jag kan kalla mig det längre. Alltså. Nej, det kanske är gamla meriter, eller? Ja. Du sa att Norrköping skulle komma tvåa förresten. Ja, det är det jag menar. Det jag kan inte säga. Har ju inte börjat bra direkt. Nej. Det kan gå snabbt. Definitivt. De har ju då Gais i nästa match. Ja, visst. Men Gais gjorde ju målet. Ja, det är typ, det är de jag
liksom måste jobba in Norrköping och Gais. Ja, men man ska sticka ut hakan lite. Vad fan, vad tråkigt annars. Ja, fan, annars kan du ju bara fråga AI. Och... Det är ju så lätt att sitta där och du med huvudet. Fan, det är klart. Inte ta några risker. Fotboll är kul, hörni. Man måste sticka ut. Oj. Är han 35, Marcus Danielsson? Danielsson, Uno Larsson och Magnus Eriksson fyller alla år idag. Ja, det var ändå trevligt. 30-plussarna. Ja, nu är Uno Larsson 30 också. Men han kommer i 2018. Eller var 2013. Oj! Ja, oj, vad nära. Där är Daniel. Ja, du ser. Han kanske är lite överskattad. Det är en allsvenskans bästa verkligen. Och där fick han en tröjdragning också. Sätter sig på en gång. Ut och lipa lite. Eller vad han gör. Varje vann. Ja, det där ska inte vara gult. Ja, alltså det enda vi har kommenterat hittills i stort sett är ju misstag på Alhakim. Ja. En tre stycken vi har kommit upp i här. Nej, ja, det där är sjukt att han fick upp för oss. Ja. Det är som de säger, det är första frisparken han har på sig. Det är liksom ingen jättekontring. Jag fattar ju om man lyckas se före andra ner, alltså när han är mot målet. Ja, visst. Det vända. Det är 2-0, guys. Jag blir, alltså det är någonting med guys. Jag gillar alltså, dem. Alltså, visst är de härliga alltså. Det är jag tycker med. Guys är sköna. Jag fick en straff värna mot 2-1. Ja, jäklar, titta, du ser. Då är jag lag hittar alltid sett och... Ja, då vet man inte. Släpper man in direkt så där tidigt. Då vet, hade liksom en minut senare man får straff. Du, då är det jobbigt. Alltså, hade det varit Bayern hade jag vetat att du skulle förlora. Starta Dahl, eller? Ja, han startar. Jag reducerar sånt här läge igen med Gulliksen. Ja, det är bra tryck. Han har den där dojen alltså. Det är en hörna. Som in i helvete. Fan, vi ska inte snacka så gott om guys. De är bajs. Eller hur? GG. Oj, oj, oj. Nu kommer gamla Djurgårdsspelaren här. Edvard Chilufya. Mot Teno. Chilufya går. Oj! Vad gör han? Han gör! Edvard Chilufya 1-0. Fantastiskt, fantastiskt. Helt sjukt om det blir som jag tippat nu. För jag sa Chilufya kommer ju mål på en kontring. Djurgården vinner. Ja, så blir det 2. Men jävlar. Fan vad fint att det börjar så här. De här 10 Häcken-supporterna står och firar. Ja, de är glada. De är glada. Du vet vad de förtjänar att vara glada. Ja, men vad är det här för... Vem är det som tappar bollen? Är det Gulliksen? Ja, det är Gulliksen. Yes. Nice att det är en sån gubbe som tappar den. Eller hur? Det här är kyligt av Edvard. Ja, och titta, han skickar ju båda två till korsrosken nästan. Oj, oj, oj. Där. Bam, ligger han ner och så kommer Danielsson. Han alltså, ligger också bästa. Ner. Ja, det där är otroligt snyggt. Fan vad fint att se. Ja, han hade ett tag i min fantasy, men han försvann. Han gjorde det. Jag har inte den enda Häckengubbe alltså. Nej, jag har Lindahl. Men han tror inte jag kommer hålla någon idag. Ja, men trevligt. Kul att det fick börja så här. Ja, det här är bra för matchen också. Definitivt. Det är så att hade det blivit 1-0 till Djurgården tror jag inte jag vi hade fått teckenmål idag. Nej för fan, då hade Djurgården trummat på utan trumma. Nej, fan, jag gillar det där att det är gullet som Johan skulle sagt som tappar bollen där. Va, då kommer de åt andra hållet. Village. Ja, det är jättebra hemjobb. Simon Ekdahl då? Ska han, kommer han dra till med långsott? Nej, han kan inte passa heller. Tydligen kan han inte och så blir konting. Är det Chilufya igen här? Jävlar vad han springer. Nu, det är bra hemjobb här. Åh, vad bra hemjobb av Dahl. Nej, ingenting. Alhakim skakar på fingret. Han kör fingergrejen. Det gör han. Det är ändå bra. Kul grej. Dahl är bra. Dahl, ja. Han är bra. Men ja, det är en jämn inledning tycker jag. Jag tycker också, jag trodde att Djurgården skulle trumma på mer än vad de har gjort. Ja, jag tror han är lite rammande. Ja, där blev han bortskickad också. Passning tillbaks till Lamane som lassar på utifrån. Kanske skulle tagit ett smart alternativ för här kommer kontring. Hoppa. Det går snabbt där på plasten. Det gör ju det. Bergvall, kommer han skicka runt de här gubbarna? Ja, nu blir det en dragning och snurras det runt. Nej, det gjorde det inte. Han där. Nej, det blev lite halvtaskigt det där faktiskt. Nu då, nu buvas det för nu är det mycket... Tryck här i mitten, men det är en dålig vecka av... Och så kommer de här, då. Ja, men den gillar jag ändå. Den är fin. Det är den ett. Är faktiskt fin. Det är finhets. Men så jävla högt över var inte. Men det spelar ingen roll när man står på läktaren. Varför du kyl i mål? Du har tappat din nolla. Ja, vi är med, men... Det är kul. Malmös var faktiskt riktigt, alltså... Ja, men det roliga var ju att Pontus Jansson hade inte fattat att det var... Visst var det så? Jag läste åt honom att han hade inte fattat förrän idag att det inte var riktiga gubbar där. Han trodde att det var en del av målningen. Ja, det trodde jag i 2 sekunder ungefär. Nej, men det kanske... Jag trodde det faktiskt var inkast, men nu kommer det var han stod och kastade in, men det kanske... Det är bra inlägg. Det är... Det är Lukas. Det såg inte... Tror du Linda hade koll på den här verkligen? Det såg lite rangat ut. Han är bra, Linda. Han är bra. Han var med i landslagstruppen någon gång där, va? Men tydligen är Nordfelt bättre. Ja, men han är grym.
jävla skitsnack alltså. Det kändes som att Djurgården nästan vaknade till lite av att släppa in ett mål. Djurgården är nedbrottad, nej, är det Piotr? Det är det Piotr som kör lite brottningsmatch här. Man kör bakifrån. Ja, kan man göra. Det kan ju vara trevligt. Det kan vara en variant. Verkligen. Ta runt maggreppet där va. Yes. Fast han lägger sig för sig ganska enkelt där Djurgården också. Jag tycker Djurgården har fått en två billiga också. Så. Ja visst. Det kan det bli något av den här frisparken? Han går direkt på mål! Han var tydligt om Widell sätts de hamna in i kassen. Han har ju släppt in sådana där tidigare. Ja, man vet aldrig med Hanna, så det är en fladdrig typ. Någonting man vet dock är leverans på utkasten där. Det definitivt. Han kastar långt. Han kastar bra. Och det man vet också är att han lär ju inte få någon huvudskada med den där hjälmen. Det var Ekdal som bröt dock. Det var Ekdal bra. Dålig touch dock. Hoppa, händer något där? Nej, Al-Hakim han... Där la sig väldigt enkelt. Det var axel mot axel. Nu då, ska Meloni vara snabbare här? Danielsson är väl inte skitsnabb eller? Nej, men tydligen så jobbar han där är utanför väl? Ja, den får... Det är så jävla utanför. Den är ute. Han domaren står inte direkt långt bort heller. Oj, nu. Jävla vad är de med där bakom? Han var galen. Herregud. Nej, men där måste han ju vara säker. Domaren? Där står han riktigt nära. Ja, han står... Ja, han kan inte ta det. Där måste du ju inte vara... Det kanske funkar med de här. Han blir pressad av dem i ryggen. Eller tvärtom. Han kanske vill visa att fan, jag viker mig inte. Och så förlorar man då. Det är typiskt. Ja, så är det. Nej, domarna får... Åh, oh, jäklar. Men vad gör Linde för något? Backa. Ja, det här är ju så... Nu då, han skulle ju jobbat jävla... vidare framåt, men... Där måste han ju passa. Ja, nu hinner de ju hem. Ja, det där... Ja. Gulliksen slarvar bort det där, alltså. Ja, lite egoistisk. Det är... Verkligen. Och Linde, vad fan var han så långt ute för? Det var väl onödigt? Nej, det är ju Lukas. Ja, Bergvall ungefär. Ungefär lika som supportrarna på elskåpet där. Ja, är det kort? Till din kapten. Va? Vad fan händer nu? För vad? För att han skrek? Protest. Ja, men vad fan, Al-Hakim. Ja, det är billiga kort han levererar här tycker jag. Herregud. Måste ju få skrika. Nej, ja, vadå? Det var ju inte som att han... Det är en sak när du går och hetsar mot han. Men vad fan, står bara... Han ropade typ fan eller något. Oj, oj, oj. Nu är det Gulliksen igen. På andra kanten den här gången. Ska det bli något? Nej, det är... Fallenius, men det är en riktigt bra tackling. Var det Fallenius? Jag måste nästan resa mig upp och applådera för den där brytningen. Rugget hör mig. Fan vad lika Fallenius och Gulliksen var trots allt. Eller är det ja, jag som... Båda har ju pannband. De är blonda och pannband. Det räcker alltså. Och lite mittbena. Det är så det brukar kunna vara i det laget. Ja, är man djurgårdare så brukar det se ut så. Ja, det var ju Rugget jävla brytning. Verkligen. Farligt att lägga den också för det kan bli fel. Ja, det kan. Skickar han fram bollen lite grann, då är det ju straff det där om det inte är så att han var utanför. Nu är det dock farligt. Eller ja, det här är Piotr. Piotr. Bästa Piotr. Bästa han har gjort. Ja, det är så att applådera för. Alltså, ändå att han har fortsatt starta på den här platsen. Ja, det är sjukt. Han har varit ganska ohotad alltså under sin tid i Djurgården. Han kommer in där efter Vittri. Ja. Nu då Bergvall. Ja. Nej, oh, han fick den. Oj, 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 oj. Han gör dem. Vad hände? Ja, men han skulle fått iväg bollen lite snabbare där. Men, ja, han lite väl gör det snyggt. Han skulle dra där, titta upp, slå något på en boll. Ja, då var det slut. Ja, sett till matchen kanske lite orättvist. Jag tänker leder. Kanske faktiskt, men det är inte helt orättvist heller. Nej. Det hade kunnat varit värre liksom. Men fan. Har man gjort ett mål som man gjort ett mål, då leder man matchen. Så är det. Det är så det ska vara. Det är väl det. Ja. Så vi ses i andra då. Det gör vi. Ha det bra. Vi ska spela in supporterkanalen här om en liten stund. Det här är ju våra mediamåndagar. Ja, det är ändå mäktigt uttryck. Eller hur? Jag försöker samla alla mina så här mediagrejer på måndagar. För att känna att du... Det är skönt att bli av med kanske. För att få kalla det mediamåndagar. Poddprojekt man hoppar på nästa måndag. Är det så? Men, trevligt. Spännande. Ja. Alltså det här är... Nu kommer Bergvall. Ja, vänta ut. Han är ju fantasy Bergvall. Ja, jag med. Bergvall och Daniel. Han är kapten. Ja, Danielsson. Jag tänker straffarna. Ja, det är klokt. Och hörner och sånt. Jag fattar inte folk som pratar alltså hellre väl i Dahl framför Danielsson eftersom Danielsson tar alla straffar. Ja, men Dahl är billigare. Det är väl en liten ekonomisk... Ja, det är bara det egentligen. Det är liksom 0,5 som skiljer. Ja, han tar ju hörnerna här. Det är alltid något. Så man kan ju få någon assist. Kanske ut med Bergvall och in med Dahlen. Det är ju lättare. Nu blir mål! Han är alltid, han är som Sätra och Jansson. Nu får Häcken ta tag i det här lite grann, fan. Lune. Var det Ekdal där eller? Ja, men den är han. Och där kommer en till. Ja. 35-åringarna. Ja, herregud. Oj, vilken passning. Åh,
Och så sätt en till då. Kommer skottet? Det är så då. Eller? Nu då, nu då. Men bara snacka ja, för helvete. Kom igen, den lever. Nu brände det. Oh, la joj. Ja, och här kommer ju Rygo från någonstans. Nej, jag har inte täckt. Jag tror att båda mina allsvenska matcher, eller jag tror jag har tre allsvenska matcher som inte riktigt går med. Men vad är det där för försvarsspel? Han kommer genom alltihopa. Det är så dåligt. Men han har inte så Bergvall gör såna här klassiska gambetas. Alltså som Argentin. Men de vågar inte gå på. Bergvall har inte gjort så, det var inte varit så bra inspel. Han har mest sprungit och dribblat igenom och så har han missat själva liksom inspelen sen. Ja, det är otroligt. Men, med bollen alltså. Det gör. Då tror jag definitivt, men får de inte in det, då... Ställ dig upp, det är på bollen. Fan vad jag stör mig på han alltså. Vem är det? Simon Gustafsson. Alltså jag blev för fan på bollen. Sämre än brorsan som sagt, va? Ja, det är han verkligen. Är det storebror va? Nej, tvillingar. Är de tvillingar? Det känns som... De är väl tvillingar va? Det känns som Simon har kommit först. Ja, jag tycker också det känns som den äldre brodern. Jaha, Häcken gör 2-0. Skämtar du med mig? Häcken gör 2-0 nu. Men fan att du säger det. Åh, vänta. Du skulle hålla käften, Maja. Det där var ju skitjobbigt. Nej, men det här är kul. Det här man vill ju se. Det är kul när det är åt Häckenhållet, annars har det blivit lack. Nu är det ett långskott av Julius! Toja! Får man göra så här? Nu har vi video. Ja, det är Grace Evans, vad fan är. Ja, eller hur? Nu är det här är världens bästa låt för övrigt. Ja, inte när jag var där i premiären för ett år sedan. 4. Julius! Vi är från Hisinge! Och så är det Bergvall duckar? Han duckar! Ah, fint! Men han ska spela Premier League. Jag ska dela det på Twitter nu. det är så man gör i Premier League. Ducka bollen. Oj, vad är det för liv? Den här gången då. Nej, det är Piotr får göra den. Han har gjort sin bästa match någonsin. Är det så? Ja, det skulle den. Han nej, kommer ju inte komma in. Var det straff då? Får vi se situationen igen här? Ja, men det ser ut som att han nickar mer än. Där kommer bollen. Ja, alltså var Sotte straff så är det där också straff. Eller? Nej, den går. Ja, har ni utanför kroppen? Alltså, jag vet, man vet ju ingenting. Vad betyder hans? Vad är det för något? Jag har gett upp på det. Man vet inte. Jag litar på domaren. Gör du det? Litar Jalle på domaren? Det var vadå? Sjukaste jag hört. Alltså, han ser ju den där hansen. Ja, det gör han säkert. Och då bedömer ju han i den här matchen att det inte är straff. Hade det varit AIK-BP så hade ju Sotte fått rött kort. Och där blev två straffar till BP, det vet alla. Ja, det var där jag var nu också. Min tjej var där i höst. Kan jag bort det? Nej! Men du då! Ja! Det är offside. Det är inte offside. Nej, det är inte. Det är Njosa! Det är slakt. Ja, de kanske... Åh, nu då! Nu kommer de. Nej, han vänder runt istället. Alltså, vänder de det här, då blir jag ju... Ledsen, men inte omöjligt. Är det Bergvall? Vilken brytning. Men gud så trevligt hörni, det här var fan... Jag är så dålig på att tippa, det är sjukt. Tydligen. Du, vi var ute och cyklade båda två. Titta! Rygaard! Nej! Trycker ju bakifrån. Han gav gult kort för att Bergvall sa fan. Och så vågar vi. Och sen... Men det där är ingenting. Han ser röd ut, dansken. Ja, men det är så det ser alla danskar ut. Man börjar kröka när man är 9 där. Kan man veta när man går i skolan? Trevligt. Du vet när man går i skolan med mjölk? De har ju lättöl. De har lättöl där. Ja, från mellanstadiet. Ja, danskar alltså. Titta då, ska vi se. Ska det vara straff det här? Ja, 100%. Det här är knuff i ryggen alltså. Det är klart det ska vara straff. Oj. Vadå? Mardrömsbesked för Hammarby. Nyförvärvet Fredrik Winter sannolikt borta resten av säsongen. Nej. Hela säsongen? Ja. Men vad? Ja, han gick... Han skadade sig ju igår. Jo, men alltså, vad är det för... Förlåt. Han hade liksom varit bäst. Va fan alltså. Yes, defensiven är tillbaks. Fan vad kul med nu handen. Nu kommer det gå åt helvete igen. Och nu... Nej, Winter tycker jag han var... Alltså Djurgården är inte 3-0 sämre än Häcken i den här matchen. Nej, ska det är de faktiskt inte. Nej, det här är bara... Men jag tycker inte, det känns inte som att Djurgården har haft så jäkla vassa chanser. Och Häcken har haft typ 3 och det var mål på de 3. Djurgården var ju bra som 12-3. Ja, exakt. Bara det liksom. Men vad har det hänt något på en hörna eller? Typ inte. Det var någon Danielsson Wick där. Som har närheten. Det har inte varit lika bra i andra. Kanten! Oj! Kanten! Ut med den då, ut med den! Bortre! Tillbaka över... Ja. Vad gör han? Eller? Oj! Men han skulle ju spelat ut till höger där.
Han är inte ens orolig. Lajoni är värsta divan. Alltså, han hade alltså, ja, hade det är han, ju helt otroligt. Häcken skulle kunna ha gjort 6-0. Alltså, Lajoni vill göra mål. Det är det allt handlar om. Titta, en Simon Sandberg som kliver in. Det är trevligt. Mm. Han saknar jag lite faktiskt. Mm. Det är fotboll, livet är rätt bra, vet du. Men Trenskov gjorde mål, han åkte in i mitt lag. Är det sant? Ja. Saleh. Du då? Oj! Vem var det? Oj, det är en julle här. Nej, det är han nu. Fan, han får inte göra mål direkt. Vem är det då? Aj. Det är stjärnvärvningen från Ungern. Det där är farligt. Men ja. är det första bolltouchen eller? Så gör det och så gör han ett drömmål. Han är inbytt precis. Är det Tokmak? Ja, det är han. Ja, det var klassmål ju. Ska väl inte gå och vända det här? Säg inte 2-3 Djurgården. Nej, Joel lovar. Nej, men skojar du? Nej. Jag tar bort den där jävla f***en nu. Nej, men säger vad då? Var drev han eller nej, var det har riktigt? De inte Janne. Janne, du får sluta säga vad som händer i appen. Det är inte sant. Alltså. Hur är de mål nu? Är det här bra för videon eller? Låt det här vara spännande efter. Vad fan? Vi får titta in sen. Den här ligger långt före. Vi måste ligga jättelångt efter. Jag tänkte att matchen måste vara slut. Det är 88 det här, men det har ju gått 2 timmar. Så var det nog. Ja, titta. Och Lukas gör mål. Skjuter han eller? Ja, vad snyggt. Och vilket mål? Nej, det var han får inte. Nej, han igen! Helvete! Tokmak kommer han nu. Tokmak! Fan! Här som vi satt och tyckte att livet var rätt trevligt. Alltså, gör de tre. Du, kasta mobilen, kasta mobilen. Nej, jag ska ta bort min tweet om vi ska BK Häcken. Vänder kappan efter vinden. Jävla Tokmak. Men vad fan alltså. Tokmak. Nu gud vad de kommer. Sig direkt. Gud vad de kommer stå. Ja, jag ska kolla nu vad kostar. Jag tror det är 9 typ. Nu kommer Johan stå och skrika Tokmak. Plötsligt så kunde han igen. Intervjun. Ingen jävla Gulliksen nu och inte han hattrick. Nej, det är klart. Nej. Åh. Nej. Han. Nej. Ja, du straff. Är det straff? Det är 100% straff. Det är 100%, vi såg det. Nej. Vi måste se reprisen på det här. Jag missade helt om det. 100% straff. Det finns ingen chans att det. Jag sa det innan han blåste. Kolla. 100%. Är det på han? Jag ser här. Ingenting. Ja. Alltså tyvärr, det är solklart. Aldrig att de missar. Nej, men Daniel som missar inte det här. Ja, just det är han som tar den. Ja, det kan inte hålla sig. Men säg ingenting till oss. Det är mot kroppen. Oj, för helvete. Han har ju handen inne. Men det är den här skiten alltså. Ska vi få... Oj, han har det så här. Vilka jävla... Alltså, det är så sjukt. Alltså den här handregeln. Det är så fucking sjukt. Är det mest... Bara på Jalles ansiktsuttryck här så tänker jag att de missar. Ja, men titta inte, jag vill inte ens titta på Jalle om du spillde jag vattnet det jämnar också. Ut, det jämnar ut sig, ja verkligen jävla. Fan, snälla missa nu då! Just han fyller år också, ni jäveln. Ja, just jävlar. De fyller år hela bunten i Djurgården. Nej, de får fel. Alltså, det är så sjukt. Det är så sjukt. Linde tar den här. Vilka där är ju... Alltså, Linde, det är bara... Nu vibrerar i fickan igen, men jag vågar inte kolla alltså. Det vibrerar för straffmiss. Ja, hoppas det. Nej, jag tror det är mål. Nej, han sätter. Ja, han sätter. Linde, kom igen då! Helvete, helt sjukt. Det är helt makalöst. Ja. Helvete. Djurgården behövde mig alltså. Tydligen. Det är Djurgården att höja på den där, eller? Det är mitt fel. Det är fan helt otroligt hur han kan lyckas vända på det där. Ja, det är pinsamt. Vad är det? 87 blir det 3-1. Nu är det 94. Det är ett klassavslut som öppnar allt alltså. Återigen en straff som avgör de här matcherna också. Ja. På en jävla... Nu blir det ju fantastiska intervjuer. På en jävla handsregel. Nu springer Johan. Helst har ju lämnat, det är ju tom nu på platsen. Nu blir pappa helt plötsligt lösa det, va? Mm. Eller hur? Det var ett jävla sätt. Titta, det börjar bli tomt. Folk har börjat lämna liksom. Det är Djurgårdare och sen så blir det 3-3. Jävla sätt alltså. Var det slut? Eklav startar, eller? Kromar om. Ja, Eklav ska starta men gick ut. Titta, 87, 89, 90 plus 4. Jävla mörk. Ja. Ja, det är in med Tokmak. Det är inte straff alltså. Tokmak hette han kanske. Helt sjukt. Ja, titta, så ser man så här hur Djurgården har börjat lämna liksom. Skrek på någon där. Varför håller Mange på för?
Men han håller frysboxens farsa. Han håller alltid på. Det är Mange. Vad kan man förvänta sig? Så står de där och firar när de var helt knäpptysta efter 2-0. Oh, hälften har lämnat. Oho. Kul. Kul. Vad är jag på Djurgården? Ja, det finns inte en chans. Nej. Det är inte straff, eller? Det är inte straff. Du som var så jäkla säker. Ja, men jag så långt ifrån så var jag helt hundra. Alltså jag dömde ju straff. Nej, det där är ju absolut men inte. Det är ju så här långt in det går. Ska han hugga av armen eller? Nej, vad fan alltså. Straffarnas omgång är ju det här. Skulle du ha något avslut på den här eller gör du själv? Ja, jag löser snabbt. Ja, klart man kan snacka mycket man vill om att det är imponerande. Då slänger ni in Tokmak, gör ett klassmål, öppnar upp det. Lukas med bra aktion, Tokmak på returen och sen får man en felaktig straff med sig. Ja. Jag vet inte vad jag ska snacka om längre, men den här jävla handsgrejen, den kan dra åt helvete. Tack. Klart slut!